God förmiddag! Det är måndag, klockan är 12 och jag har nöjet att välkomna till ett trading Direkt Healthcare. Idag ska vi bland annat prata om Hansa Biopharma. Jag hade ett samtal med deras vd Søren Tulstrup. Vi har också ett nyhetssvep där vi ska prata om Elektas rapport. Vi har sett kapitalanskaffningar och från Xintela så har vi en börsnotering av deras dotterbolag Targinta som de skjuter på. Det blir senare i programmet. Jag tänkte börja med de stora kursrörelser vi har sett i BioArctic. När jag tittade innan jag gick in här så låg kursen på en nedgång om 14% och vän av ordning kan ju fråga sig varför är det dessa stora rörelser. Det brukar ju kunna vara stora rörelser men lite extra stora rörelser idag. Jo, då har alltså Science publicerat en text där man då har sett det andra dödsfallet kopplat till läkemedelskandidaten lecanemab från BioArctic. Och vi rör oss inom behandlingen av Alzheimers. Och det man då har sett här nu då, det är att man har fått en patient i USA som har fått en stroke och i förlängningen har det lett till att patienten har avlidit. Och då höjs det röster om hur biverkningsprofilen faktiskt ser ut för lecanemab. Det har ju varit ett hett område för den här typen av läkemedel som då siktar in sig på att ta bort placket på, som då heter amyloid beta. Och just den här delen, det är något som kallas för ADAE och nu återstår ju att se då hur myndigheterna kommer att ställa sig till det här. Mer information kan vi säkerligen få, faktiskt redan i veckan, eftersom att de håller den här Alzheimers-kongressen som går under namnet CTAD. Och på natten mot onsdagen då ska alla investerare som är intresserade av BioArctic sätta sig bänkade för att höra presentationen från Eisai om studien som heter Clarity AD. Det återstår att se vad vi kommer att få veta då, men det blir mer detaljer om studien. Det är det som ligger i förväntningarna. Och exakt vad de säger, det ska bli spännande att följa. Men innan dess så ska vi ge oss över till dagens huvudakt. Så det är Hansa Biopharmas vd Søren Tulstrup. Och med det så vill jag lämna över till dig, Magnus. Welcome to the show. Idefirix have since August 2020 a conditional approval in the European Union for a treatment that seeks to make more people able to receive new kidney, and in the extension you want to avoid organ rejections after kidney transplantation. As of today, in which countries are Idefirix available? Good question. So yes, we have the conditional approval, and then over the past couple of years, our market access team has been heavily engaged in negotiating with different European payers across the European continent. And today we have access, pricing and reimbursement in essentially 3 out of the 5 large countries. We have it in Germany and in the UK. We also have early access in France. What remains there is then Italy and Spain. We hope to be able to agree with these 2 countries in the near term. And then, of course, we have access in some of the smaller countries as well already, including, importantly, Sweden, Finland, the Netherlands, to mention some. We've also started getting access in some of the non-traditional countries like Poland. So we've seen very good progress over the past months. Looking into the future, you're having some of these big nations where you want to get access, as you mentioned, Spain and also Italy. Yeah. And in Spain, I know you sent in your application in January this year.
What is the process, and when do you think we can have the reimbursement in place? Yeah, in Spain, the process overall is the same as in other countries. You send us this very comprehensive health technology assessment dossier with a value proposition, and then there are multiple rounds of negotiation where they come back with requests, and they say, no, we can't accept this, and yes, we accept this, but not this, and so on. And that's ongoing in Spain, and there may be several rounds coming still. But as I said, we hope to have a positive, an agreement that would then likely be, first half of next year. Italy, it's the same essentially. We have made much progress, and we hope to be able to agree with the Italian authorities relatively soon. And that may seem like, a long time from approval, but that's totally normal. This is what it takes, and this is actually an accelerated time schedule. What is the competition for this kind of a product? Right now, there is essentially nothing approved for the indication enabling kidney transplants in so-called highly sensitized patients. So today, if you're highly sensitized and you are on the wait list for a kidney transplant, you're generally more likely to die waiting than actually be transplanted. And that's the horrible situation we're trying to solve for. Mm. Do you see anything in the R&D? There's nothing in the pipeline of other companies that has a similar profile to imlifidase, where you see this very, very rapid reduction in donor-specific antibodies and complete reduction, essentially. So for the foreseeable future, we certainly don't expect any direct competition. And we also have both orphan drug status as well as patents covering the molecule for many years. Looking on the potential for a drug like Idefirix, could you also do other organs except for the kidneys? We could. That's an excellent question. Yes, absolutely. So we've initially focused on kidneys because that's where the largest transplant volume is. Because you have the living donor and also the deceased donors, right? You have both living and deceased donors. We've focused initially on deceased donor situations, which is the majority of the transplant situations, because that's where the highest degree of unmet medical need is. But there's certainly also a growth opportunity in living donors. And then, as you said, there are other organs than the kidney. There are, lung and heart, not least, where there is tremendous unmet medical need. Yeah, and in this field there is a lot of research, and you have this other company XV, where they're talking a lot when you talk to them about the xenotransplantation. Is this something you think of in the future on the supply side, I mean? It could be, obviously it's very exciting to see these developments. It's way too early to predict whether or not it will fly and what the time horizon is. But certainly, yes, I mean, if there's a way to increase the pool of organs available, that would be really, really helpful. But wouldn't a drug that desensitize would be really helpful in that kind of environment? Also, I mean, so absolutely, again, you have the organ which then can be transplanted, but very often you have a mismatch with the immune system in the recipient, and you need to solve for that. Looking into pricing as well, so you have the pricing in UK of roughly 0.3 million euro for 2 vials, and that's what you usually use, I understand. Then there were news from Norway discussing the risk reward, and they made a decision that they don't want to use Idefirix due to the high price. Have you priced Idefirix correctly, you think? Absolutely, and this, I mean, the record shows this, right, that we're getting access based off of that price you just mentioned in general, so around 300,000 euros per patient. The process is, as I described, you submit a very comprehensive health technology assessment dossier, and then the payers make cost effectiveness analysis and come up with conclusions, and they've all been very, very positive, including in Norway. And then you have payers who are negotiating, and they're saying, Norway, we're not rich enough, we can't pay this, and you guys need to come back, and so on. So that's just how the process works. Do you think you will have more behind to defend the price when you can get more documentation? Because in the report they ask for more documentation. Yeah, so again, that's part of the process, right? So you have these interactions, you have meetings and so on. You have a very comprehensive dossier, you present additional information, you discuss, they assess whether this is enough to make a positive decision.
If not, then they request additional information, or it might be just a very short kind of reply like we've seen in Norway, and then you have another round of discussions, right? And in the end, as a company, of course, you need to determine, okay, if the rest of the continent wants to pay, right, are we going to offer the Norwegians a significantly lower price? In some cases, if you have, poor African nations, companies may take that decision. I'm not sure we'd do that in Norway, but, that's part of the process. And the discussions in the other countries, I know you have the conditional approval, and when you have a regular approval, you usually have more documentation behind your drug, maybe. How have the discussions gone with the amount of documentation that you have for Idefirix when you set the price? Yes, so essentially we have solid documentation, right, when we discuss what is the value proposition of our product. The conclusion is generally by the payers, those who make these assessments, that the relevant benchmark is a cost of dialysis, which varies from country to country, but is quite significant. And so since our discussion is really anchored on that, I think it's quite predictable where we're heading overall, right? But again, there might be variations, and some countries may want to say, again, we have internal priorities, so we can only treat these patients. We want to restrict access to only certain patients, or we really want to see some kind of discount versus, what you want the product to cost. And when you're trying to increase the sales now of Idefirix, if you would list up the factors you see that will drive the further sales of Idefirix in Europe, what would that be? Excellent question. So right now we're very satisfied with where we are in terms of market access, in terms of response from the clinics, from the key opinion leaders, putting in place protocols in the center so they're ready to treat these patients, identifying patients, and they're already on a wait list, but they have to select them. They're doing this. All of this is really nice, and we've also seen the first transplants take place. We do not report back on the transplants. I mean, that's up to the centers, but the reports that have been out in the public domain are very positive, which is great. What we really need in order to see the sales take off is for the clinics to have a level of comfort that this really works, and they're capable of doing this to make it a successful transplant. That typically takes up to 6 months or so from the first transplant, and maybe they need at least a second in order to say, okay, we should use this more commonly. So what we really need is, first of all, to continue with the things we're doing right now, getting these centers to have the first positive experience. But we also need to make sure that the flow of organs to these patients is optimized, and that the patients are informed, the highly sensitized patients who do not have access today, that they understand that there is suddenly a life-saving opportunity for them to access a kidney transplant now. So their voice has to be heard, right? Which hopefully will happen over the coming years. But with a ceteris paribus assumption, you're getting access to more countries. Wouldn't it be easy to think that you will grow the sales quarter by quarter now then? So what is very important for me to stress is that this is a unique situation in that we're selling a product that's a one-off therapy. It's one 15-minute infusion, right? In one patient, and that's should be enough. I mean, then hopefully the transplant will take place. There will be no product usage after the transplant. Okay. So the value of one patient is very high, and the patient is in and out, right? So you don't have the same pattern as when you launch a chronic therapy where you have a patient base. So you will see big volatility from quarter to quarter, and that's something we're trying to explain, that don't expect to see a very clear pattern over the coming years. Obviously, we do expect an S-shaped launch curve, and we're in the beginning here. So hopefully we'll get to the repeat business time point, and then you'll see clearly very steep, hopefully growing product sales. But right now we're still in the initial phase. Do you have any clinics now doing repeated sales in Europe, I mean? So we do not comment on kind of clinic basis or patient basis, but as I said, in general, a clinic would try it in one patient, and then they would wait 6 months or so at least to see what the outcome is before they treat a second. So in general, you should not expect that to be the case at this point. But the best for you would be to get into the guidelines, right? Yes, so then there are guidelines also, and here there are European-wide guidelines that have been issued for the first time by the European Society of Organ Transplantation a few months back. And importantly, they say, we need to really
treat these patients, these highly sensitized patients, and B, imlifidase is an option. You would not expect more language around imlifidase because it's so early days. So the fact that they say this, there is a need and we need to do something, and imlifidase is a new option, is fantastic. Next batch is coming, hopefully at some point next year, and there will be more language around imlifidase. So that's really encouraging. Let's move on to next section about the phase 2 study with imlifidase in antibody-mediated kidney transplant reactions. You're expecting initial results in the second half of 2022. Can you tell me a little more? What kind of results are you expecting? Yes. So we're very much looking forward to this first high-level readout from this study. So AMR is acute antibody-mediated rejection episodes after a transplant. So around 6 to 7% of all kidney transplanted patients have these episodes, and they can be very, very serious. They can end up losing their kidney, and then they're in a much worse situation than before they were transplanted, because it's even more difficult for them to be transplanted. So there's a high unmet medical need in this space. There are other remedies like plasma exchange, where you kind of try to wash out your blood and take away the donor-specific antibodies that are attacking the kidney. The problem with plasma exchange is that you need to go through multiple sessions, and you only go down to maybe 20% or so of the starting point in general. So what our study has been set up to do is, in 30 patients in 2 groups, to compare how fast you take down these pathogenic donor-specific antibodies that are killing your kidney, and how fast. So how much and how fast. That's the primary endpoint. Okay. And we hope that there will be a positive readout coming relatively soon on that. Then there's a host of secondary endpoints, around the functioning of the kidney and graft survival and so on. But that's something in a small study you would not expect to see any very kind of clear conclusions, but that will help you think about what the next trial would look like that could lead to an approval for that indication. And looking at the earlier results in plasma exchange, what could you expect from this patient group? It's 10 patients in the study that do plasma exchange. What could you expect for them in kind of efficacy? So we hope to be able to demonstrate superiority in the imlifidase arm versus the plasma exchange or plasmapheresis arm. In, as I said, how fast and how much you take down these donor-specific antibodies. If we can do that, and you never know, there's reason to believe that we could, just looking at how these two modalities work. But you never know when you deal with real life, real patients. And they're very different. So if we can demonstrate superiority, that's fantastic, because that really gives the community reason to believe that this might really work and you can actually rescue organs, which is fantastic. Then the question is, okay, how would a trial, phase 3 trial look like? But I think just getting that out into the community is going to be very, very important if we can. So in that sense, what is a good result? Of course, statistical significance would, of course, be a good result. Yeah. But that's what we hope: a statistically significant superiority in the imlifidase arm versus the comparator arms or plasma exchange on the primary endpoint. That's what we really hope for. Okay. And if not statistically significant, then at least positive trend and all of this. But we certainly hope for the first. And then I know you mentioned follow up, and when I looked on clinical trials, I think the study will continue until 2025, right? Yeah. So I think you're looking at the study that actually led to the conditional approval of imlifidase. And that's correct. So we have conditional approval, meaning that we have to run a post-approval study. No, I meant in AMR now. AMR, yes. So there are also, ways that you can extend the study and do follow-up and so on. But I think importantly, you would really need to run a different trial in order to get the label. Okay, I see. Going over to the last part here now. What is your best estimation of when Hansa Biopharma will be profitable? So we are not aiming for profitability. Obviously, at some point in time, you want to be there, right? But short term, what we're really aiming at is building value for shareholders, right? By serving unmet medical needs in patients.
And if you just look at profitability in itself, you can be achieved very, very fast. We have a molecule that works in the lead indication, significant commercial potential. If we just reduce burn rate and focus only on that, you could reach profitability very, very soon, right? So that's not the issue. The issue is how do we make sure that this fantastic treasure we have, this platform, can be used to build not just 2 or 3x on where we are today, but 10, 15, 20, 30 times x of where we are, which is what some successful biotech companies have been able to do. When you turn to the analytics and look at some analysis, I saw Jose Wainwright and Intron Health and their expectation when you will see black numbers. Jose Wainwright estimated 2025, and what I could see, Intron Health estimated 2027, so a couple of years from now. And at the end of Q3, Hansa Biopharma had cash position of 1.2 billion Swedish kronor. How long will this cash last? Well, that will last through 2024, essentially. So we'll be able to finance the continued launch efforts in Europe, completion of the pivotal trial we're running in the US, which would open up, if successful, a fantastic commercial opportunity for us in the US. Completion of the Guillain-Barré syndrome study that we're running in autoimmune diseases, as well as the anti-GBM study that we're starting now, which is a pivotal, so could lead to approval. So that is also included. Then we have some efforts with gene therapy companies, but that's all financed by the gene therapy companies. So actually it would enable us to move forward with quite a lot of activities. But there are certain others that we may want to consider if things improve in terms of the capital markets, right? Yeah, and with this said, will there be need for further capital raised before you are profitable? Potentially, absolutely. So we're in a very good situation in that, again, we have 2 years of runway now, right? And there are many things we can do. But certainly, as I said, if we think that there's a potential to develop significant value by starting new activities or accelerating certain activities, and we can access capital on good terms and get also potentially some new good shareholders on board, that's certainly something we would want to consider, right? But it's also dependent on real progress and seeing some good signs. Lastly, you have, as what I think, a strong set of owners compared to many other companies with institutional owners in both US and as well in Sweden. You still decided to go with a financing deal this summer. Why did you make this decision and not to go to the owners? Because it's very many owners with a lot of cash. Because essentially we looked at, we had these ongoing activities like the US trial and so on, the launch in Europe, and we needed additional capital to fund that and then be in a good, also negotiating position when we're talking to potential new partners and so on. And we felt that given that we sit on top of a de-risked technology platform, an asset that is really working in the field, right? You can see that now we're checking all the key launch metrics boxes. We would be able to negotiate very good terms with a provider of structured debt financing. And we succeeded in doing that, even in the very difficult environment where some of these providers have a very strong position. So we've actually negotiated very, very good terms for us, and we felt we should do that. Right, and it's non-dilutional? It's completely exactly. Yeah, and but still, these kind of arrangements are not usual to see in the Swedish context. Why do you think that is? I don't know for the Swedish context, but in general, I would say if you're a biotech company and you're not as mature as we are, I mean, you're more early stage and there's a lot of risk associated with what you're doing, you have to be extremely careful not to take on too much debt, right? You want to access capital providers that will take equity and participate in sharing the risk against the potential very, very high return. That's the usual model for biotech. Unfortunately, we have less of that type of capital available in Europe than in the US, which is why the US is the epicenter of the biotech industry, but that's still what we would prioritize. And then if you're in our position, you can actually consider doing a bit of both, which is what we've done. And then I want to thank you for being with us in the show. Thank you so much, Magnus. Pleasure to be here. Tack för det, Magnus.
Och det här var ju då alltså en inspelad intervju som vi har gjort här då. Vi hade jättegärna sett att Hansa Biopharmas vd Søren Tulstrup hade kommit till oss i programmet. Men tyvärr tillät inte hans kalender detta. Och då gick vi den vägen och gjorde en inspelad intervju. Vad sa han då under intervjun som är värt att beakta? Jo, dels då att han hoppas på att få den här överenskommelsen mellan sig själva då, de stora länderna i Spanien och Italien. Du har ju 5 stora länder förutom, eller som består av både Spanien och Italien. Förutom dem så är det ju då Tyskland, sen har du Frankrike och sen så har du Storbritannien. Och som ni såg på den här kartan då som man hade, så har de tidig tillgång till Tyskland, Storbritannien och Frankrike nu då. Så det man väntar på främst av de stora marknaderna är ju så att säga Spanien och Italien då. Priset diskuterade vi där. Man säljer det till ett pris på $0,3 miljoner per patient. Och det har varit lite av diskussion då. Och i Norge sa man att man inte ville använda det här läkemedlet. Och sen är det ju helt korrekt som Søren Tulstrup konstaterade att andra länder har godtagit det här priset. I Norge så väljer man att se det på ett annat sätt. Det är ju disknyttan som allt det hela till syvende och sist kokar ner till. Och hur man väljer att se på det kan då alltså skilja sig. Det är en bedömningsfråga. Och sen frågade vi lite om vad som kommer att driva den vidare försäljningen då. Och där nämnde ju Hansa Biopharmas vd just att läkarna och läkarkåren, de måste känna sig trygga med produkten och att bekväma att använda den. Och att det då tar tid att en läkare eller klinik, de testar att använda produkten en första gång. Och sen så dröjer det upp till kanske 6 månader innan man då har gjort utvärderingar klart. Innan man liksom börjar återupprepa och göra nya patienter med Idefirix. Varpå han menade då att om några kliniker börjar så kan man ju få intäkter av dem först och sen får man inte intäkter på dem nästa kvartal. Men på längre sikt så allt annat lika så ska ju försäljningen då förstås stiga, är det tänkt. Vi tittade också närmare på målen när det gäller den här fas 2-studien då. Det är ju också med samma läkemedel men där man ska hindra sån här antikroppsmedierad avstötning av njurar. Och då alltså hur man att man då vill uppnå statistisk signifikans och se ett bättre utfall för det egna läkemedlet Idefirix än den andra teknologin då som man har, som man jämför med, som är plasmabyten, även kallat plasmaferes. Kommer vi återkomma till i Magnus svarar och förklarar. Vi avslutar intervjun med att prata om resultat och kapitalanskaffningar. Och där ville ju då Søren Tulstrup inte utesluta kapitalanskaffningar i ett läge där bolaget vill accelerera eller utöka sina aktiviteter. Det var väl det viktigaste tycker jag som vi fick veta under intervjun. Om vi tittar på börskursen så kan vi se hur vi har haft det här en utveckling över 12 månader tillbaka i tiden. Och som så många andra aktier inom sektorn år så kan man då se här i början på året att vi hade en svag start. Och för att sedan då under sommaren, nu kommer vi fram till juli, så hade du då det här finansieringsavtalet med NovaQuest på $70 miljoner som man tecknade. Och då ser man den här skarpa uppgången som kommer i samband med det. Och sen mot slutet av året så har ju aktien återigen letat sig nedåt. Så det här har varit en volatil kursresa under året som ni kan se. Vi har också
tagit oss i akt och tittat lite på de rekommendationer som finns om bolaget. På bolagets hemsida går det att läsa att man har 12 köprekommendationer för aktien och faktiskt då inga rekommendationer där analytiker väljer att säga behåll eller sälj. I grafiken som vi ser här uppe i bild nu så kan vi se de olika riktkurser som de olika analyshusen sätter. Och det är stor spännvidd på de här som ni kan se. Allt från Brand Garnier som ligger på 135 kronor ända upp till ABG som ligger på 265 kronor. Nästan dubbelt så högt faktiskt. Så väldigt stor spännvidd här. Och kurspotentialen då. Ja, även i det lägsta fallet, Brand Garnier, så finns det en kurspotential enligt deras riktkurs på 144%. Medan ABG i andra änden då sträcker sig så mycket som till 379%. Så oavsett vem av alla dessa 6 som är med på grafiken man vänder sig här så finns det avkastning och hämta i aktien. Men man ska nog poängtera att Hansa Biopharma fortfarande är en högriskaktie och riskspridning är alltid något man borde ta i beaktande. Och sen är det ju det här med långsiktighet också som Søren Tulstrup nämnde. De är ju som sagt inte lönsamma än och som en investerare eller potentiell investerare av Hansa Biopharma så får man nog vara beredd och ha lite kul och redo om det är så att de vill ha mer kapital och det läget uppenbarar sig. Vi ska gå vidare med ett nyhetssvep. Vi har tidigare konstaterat att vi befinner oss i en svår tid för kapitalanskaffningar. Så är även fallet nu och även vad det gäller då noteringar. Vi har forskningsbolaget Xintela. De har då tagit beslut om att skjuta upp planerna av en börsnotering av sitt dotterbolag Targinta. Och det här är ett bolag som har sin inriktning på målinriktade cancerbehandlingar. Och man tittar då bland annat på hjärncancerformen glioblastom och vad man kallar för trippelnegativ bröstcancer. Vi fick ett citat från Targintas ordförande Greg Batchelor och jag citerar: IPO-marknaden är i praktik vilande för tillfället. Och det är under dessa omständigheter inte längre ett bra alternativ för Targinta och dess aktieägare att fortsätta arbeta mot en börsnotering. Även om det fortfarande är en möjlighet på längre sikt. Slutcitat. Speglar ganska mycket av den marknaden som vi har idag då. Och Targinta säger ju då att de utvärderar olika finansieringsalternativ för genomförandet av vad man benämner som en fas 0-studie. Och man har siktet mot en utlicensiering innan starten av kliniska studier. Det är alltså studier när man påbörjar studier i människa. Och det här blir då om 2 år. Det är vad man har sagt. Tittar man på aktiekursen så hade vi en nedgång för Xintela-aktien på nästan 8% på fredagen. Och det är klart, det speglar väl då osäkerheten av finansieringen då kring Targinta och det är ett frågetecken för investerare. Och som jag nämnde, kapitalanskaffningar är inte lätt i det läge som vi befinner oss på finansmarknaden. Och det kan man se på nästa bolag som jag har valt att framhålla den här veckan. Det är medicinteknikbolaget Idefirix. De meddelade om en kapitalanskaffning genom företrädesemission på 53 miljoner kronor. Villkoren var 3:4. Det innebär då att för varje fyrtal aktier som en befintlig aktieägare har så får man teckna 3 nya aktier till en kurs om 0,28 kronor per aktie. Och då medföljer även 3 teckningsoptioner. Så för varje ny aktie som man får teckna sig för så får man även en teckningsoption. Intressant att se där var att emissionen är säkrad upp till 60%.
Och tittar man på kursreaktionen så investerarna gav det här tummen ner kan man säga. Aktien gick ner 42% på tisdagen. Likviden då, det ska finansiera expansionen av den amerikanska säljorganisationen, produktutveckling och rörelsekapitalbehov, säger bolaget. Ja, vi går vidare till en rapport. Det är ju fortfarande inte helt slut på rapportperioden som avslutas den sista november. Men vi har under veckan haft ett bolag med brutet räkenskapsår, nämligen strålterapisystemleverantören Elekta. Deras räkenskapsår sträcker sig från maj till april och det här var då andra kvartalet som de presenterade siffror för och då är vi på månaderna augusti till och med oktober. Och utfallet av det här, om man tittar på resultatet, det var ju blandat. Du hade då en orderingång som kom in ungefär 6% över Infrons konsensus. Det är ju våra kollegor här inom huset. Så det var något bättre orderingång. Medan det justerade rörelseresultatet då låg 14% under förväntningarna. Så en splittrad bild när det gällde resultatet. Och enligt vd för Elekta Gustav Salford som jag talade med under morgonen så finns det ett flertal faktorer som tyder på en gradvis förbättring när det gäller leverantörskedjorna i bolagets fjärde kvartal. Och då kommer vi in i nästa år under perioden februari till april 2023. Så det här kommer vi få följa upp. Under fredagen så såg vi en hel del rekommendationsförändringar av riktkurser och även en rekommendationsförändringar. Jag har sammanställt de här i grafiken som ni kan se och då ser man att Carnegie, DNB och SHB har nu då köp. SHB den senare höjde sin kortsiktiga rekommendation från behåll till köp. Medan det är JP Morgan som har undervikt. Sen kan man se på riktkurserna att både Carnegie, DNB och JP Morgan faktiskt har tagit ner sina riktkurser lite grann efter släppet av Q2-rapporten. Och tittar man närmare på hur aktien utvecklades så hade vi knappt en 3% uppgång på torsdagen och aktien sjönk ungefär i samma härad på fredagen. Och tittar man på vad Elekta-aktien handlas till så handlas den till strax under 59 kronor när jag kollade vad vi stängde i fredags. Och med det så ska vi gå vidare i programmet och då handlar det om transplantation. Det har jag klargjort i den del av programmet som vi kallar Magnus svarar och förklarar. Så utan att säga något mer så lämnar jag över till Magnus och så får du ta det vidare. En transplantation är ett medicinskt ingrepp där ett organ förflyttas från kroppen i en donator till kroppen i en mottagare. Bland några av de organ som kan transplanteras finns njurar, lever, hjärta, lungor, bukspottkörtel och tarmar. Globalt sett är njurar det organ som det genomförs flest transplantationer med, följt av lever och hjärta. Enligt Global Observatory on Donation and Transplantation genomfördes det 105 000 organtransplantationer i världen under 2021, skriver iCoat Medical på sin hemsida. Av dessa transplantationer var 65% njurtransplantationer, 24% levertransplantationer och 6% hjärttransplantationer. Enligt en rapport från PS Market Research utgjorde Nordamerika cirka 40% av den totala transplantationsmarknaden sett till värde under 2021, där USA var det enskilt största landet. Njurtransplantationer sker med tanke på att varje människa har 2 njurar från både levande och avlidna donatorer.
För avlidna donatorer används organ från personer som antingen fått diagnosen som hjärndöd eller hjärtdöd då hjärtat har slutat att slå. Transplantationsområdet kan delas upp i allotransplantation mellan två individer av samma art och xenotransplantation där transplantation sker mellan olika arter. I en uppmärksammad transplantation fick en amerikansk patient i januari 2022 ett grishjärta inopererat i kroppen. Efter ungefär 2 månader avled dock patienten. Inför en transplantation måste kirurgerna ta hänsyn till både antikroppar hos mottagaren, till det donerade organet, blodgrupper hos donator och mottagare såväl som det generella hälsotillståndet hos mottagaren och kvaliteten på det donerade organet. Ett flertal svenska marknadsnoterade och listade bolag verkar inom transplantationsområdet. Bland dessa bolag finns medicinteknikbolaget Ex Vivo Perfusion med produkter för både kall och varm perfusion. En teknik som undviker den nedbrytning som annars sker vid organet vid dödsfallets inträffande i avlidna donatorer. Därigenom kan donatororganets kvalitet upprätthållas under transport. Hansa Biopharmas verkar inom området med ett läkemedel som inaktiverar mottagarens antikroppar mot donatororganet som annars skulle kunna orsaka en avstötning där kroppens immunförsvar attackerar det främmande organet, vilket kan negativt påverka organets funktionalitet med risk för dödlig utgång. Studier har visat att en tidslucka på omkring en vecka kan åstadkommas med läkemedlet då en transplantation kan äga rum. Detta benämns som en desensitisering av patienten. En äldre teknologi med samma syfte är plasmabytesbehandlingar, så kallad plasmaferes, där plasma avlägsnas från blodet. Coraline Biomedical är ett forskningsbolag som nyligen fått klartecken för en fas 2-studie med syfte att förbättra utfallet av njurtransplantationer. Medicinteknikbolaget Direkt Transplantation har utvecklat en produkt som möjliggör organtransplantation över blodgruppsgränsen. Produkten är godkänd för användning i Europa med flera regioner, men däremot inte i USA. Diagnostikbolaget Devicer har lanserat ett test för utvärdering av chimerism, det vill säga förekomst av cellgrupper med 2 eller fler kromosomuppsättningar hos en och samma individ beroende på närvaro av arvsmassa från genetiskt olika individer. Forskning pågår även om en produkt för övervakning efter njurtransplantationer. Medicinteknikbolaget Scandinavian Real Heart utvecklar ett mekaniskt fyrkammarhjärta. Tack för det, och med detta så är dagens program till ända. Men innan vi avslutar så vill jag be er tittare att sätta en tumme upp för det här och prenumerera gärna på programmet. Då får vi våra parametrar kommer upp och vi får mer tittare och kan göra mer sådana här program. Och med det så vill jag tacka för att ni tittade och önskar er välkomna till ett program om en vecka igen. Tack så mycket!